1277 beräknar värdet för uttrycket skriver A genom B, A subtraherar med B. Genom B multiplicerar med B upphöjt till 2 genom A upphöjt till 2 subtraherar med B upphöjt till 2. Om A är lika med 10 och B är lika med 15. Före förenkling och efter förenkling. Så gör vi först före. Så har vi A där nu då. Vi har 10 subtraherar med 15 genom 15. Multiplicerar med 15 i kvadrat genom 10 i kvadrat subtraherar med 15 i kvadrat. Aj. Förlåt. Jag ska sudda istället. Femton i kvadrat. Så har vi här nu då. Vi har negativ 5 genom 15. Och det visar med 225. 25 där. Har vi 100. Så tar jag med 225. 15 gånger 15 är 225. Jag har gjort det många gånger så. Det är därför det kommer vara som det där. Om vi förkortar den med 5, förlåt, med 5 så får vi negativ en tredjedel. Multiplicerar med 225 genom 125. Negativ 125. Så har vi, om vi förkortar kanske den här med 5 bägge två. Kan ni skriva här. Eller jag kan använda min räknare. F. 225. Dividerar med 5. Eller med 5. 25. Det är lättare. Så har vi 9. Så har vi nu. Om vi förenklar med 25 där. 25 där. Så har vi negativ en tredjedel. Multiplicerar med 9 genom 5, va? Negativ 5. Så har vi den här blir 1 och den här blir 3. Därför 3 multiplicerar med 3 är 9. Så har vi negativ, negativ blir positiv. Så har vi bara 3 femtedelar. Nu ska vi förenkla först. Så har vi A subtraherar med B genom B multiplicerar med B upphöjt till 2 genom. Jag kan den här kan jag faktorisera. Det blir så här A addera med B multiplicerar med A subtraherar med B. Och den här också kan jag faktorisera. B upphöjt till 2 är samma som att säga B multiplicerar med B. Nu har vi A subtraherar med B. Jag grupperar den. Multiplicerar med B. Multiplicerar med B. Genom B multiplicerar med A addera med B i parentes. Sen A subtraherar med B i parentes. Så den blir 1. Och den blir 1. Då har vi bara B genom A adderat med B. Och B är 15. Och A är 10 adderat med 15. Så har vi 15 genom 25. Och så har vi 5 där. Har vi 5 där. Så har vi 3 femtedelar. Så vi fick exakt samma.